ligger där nere, eller så? Jajamän, jag tror det är så att det är Albert. Ja, de vinner den korta klassen. Och lite längre ner har vi då täten i den långa banan, Ola Lindberg, som också ligger och hotar där. Men en stor varm applåd för Albert Molén. Segare Skottos X-Trail, 6 km, korta banan. Det är riktigt bra tid av Albert. Han har ju gett 26 minuter och 15 sekunder ungefär. Heja på! Och Ola Nyberg är en fantastisk roll också, egentligen med tiderna från förra året här. Han kommer varva på ungefär 26 minuter.